Trycket på Centerpartiet det har varit enormt. Därför är samtalsklimat ett ord som har fått förnyad aktualitet denna höst och vinter. Jag är härdad, jag är van. Alla år i politiken har gjort mitt skinn något tjockare. Men sedan valet så har vi alla mött en storm utan dess like. Jag har faktiskt inte varit med om ett sådant respektlöst hat förut. Det är som att alla spärrar och alla hämningar släppt på vissa håll. För även om vi tycker olika, även om besvikelsen över vårt vägval eller våra åsikter är stor, så måste det finnas en gräns för vad man säger till en annan människa. Oavsett om man gör det i sociala medier, i brev eller i mataffären. Vi måste kunna argumentera sakligt, möta varandra med respekt, med mer anständighet. Det måste så att säga bli fler vuxna i rummet. Det kommer vi alla att tjäna på. Vi tar gärna debatten. Som den här applåden innebar, vi tar gärna debatten, vi backar inte undan. Men vi kommer aldrig sänka oss till hatarnas nivå, som en klok kvinna uttryckte det. When they go low, we go high. Det är så vi ser till att hatet aldrig kommer att vinna. När vi har stått inför svåra val och tonläget varit så högt, så har jag alltid känt stödet från er i Centerpartiet. Det vill jag tacka för. För er tålamod, för er förståelse. Denna resa har vi gjort tillsammans. Och nu ska vi ta nästa steg. Nu fortsätter vi resan framåt. Nu förändrar vi Sverige till det bättre.